Tjernobyl. Hälsa dem att om man har ett kontrakt med djävulen får man finna sig i att osa svavel. Det är så satans mycket spring ut och in hos de goda krafterna. Jag måste få ett stopp på det. Men hur? Du kanske kunde ta nyckeln. Spärrar jag vägen, hittar de genast. Tar jag deras stegar, klättrar de upp för rep. På något sätt tar de sig alltid fram till den förbannade porten. Jag måste stoppa dem. Men hur? Du kanske kunde ta Om jag nyckeln. bara kommer på ett sätt att låsa porten så skulle de ju varken kunna komma ut eller in. Kan du inte ta nyckeln? Jag har det. Varför har jag inte kommit på det tidigare? Det är genialt. Jag tar nyckeln. Det var ju det jag sa. Vad var det du sa? Inget. Jag sa att du är genial. Just det, genialt. Jag tar nyckeln. Det betyder slutet för dem och början för mig. Jag tar nyckeln. Det tidiga morgonljuset tittade ofta in genom Lisas fönster eftersom hon nästan aldrig drog ner sina rullgardiner. Och trots att hon sov med huvudet under lakanet hände det ibland att hon vaknade. Hon hade för all del ingenting emot det och vissa morgnar är ju som gjorda för att vakna tidigt. Vilken suverän morgon. De sover. De blir nog jätteglada. Hörru du pappa, vet du vad de har i Persien? Där har de lampor som drivs med olja. Och vet du vad de har mer? De har andar i lamporna. Om man gnider lampan på utsidan så kommer ut en ande och ger en allt vad man vill ha. Bensin gör mig rund och fin. En komplicerad maskin som jag, den gillar bensin. Oktan 10 000 om dagen. Passar ett litet plan som jag, det gillar oktan. Jag tycker inte om vatten, inte om vin. Åh nej för katten, jag gillar bensin. Bensin gör mig rund och fin. Åh, det här är gott. Åh, härligt. Synd bara att man måste stjäla till en slurk. Men annars skulle man ju aldrig få komma ut och flyga. Tänk om jag skulle ta och flyga till Uppsala och hoppa lite mellan de där gamla kullarna.
Eller tänk om jag skulle ta och flyga lite under Tranebergsbron. Det är kul. Ja, varför inte under alla broarna i stan? Fast en del är ju rätt låga förstås och smala. Det vore ju inte roligt om man skulle bli av med vingarna. Nej, fy sjutton. Nu är jag verkligen fulltankad. Så har de flygande mattor också. Istället för cyklar liksom. Och igår så såg jag en sån som kom flygande bakom Konsum. Den landade alldeles vid telefonkiosken. Och på den satt en liten gubbe med handduk på huvudet. Han gick in i telefonkiosken och efter ett tag kom han ut igen och var jättesur för han hade inga mynt att ringa. Lisa, hur mycket är klockan? Det är snart dags att gå upp. Hur mycket är klockan? 4. Åh, vad det är härligt att flyga. De där ska jag skoja med. Åh, fy fan. Det är en jättefin morgon. Visste du att det fanns ett folkslag som aldrig går och lägger sig? För de är så rädda för att missa soluppgången. En gång hade de kalas och råkade somna allihop. Och sov över till klockan 11 på förmiddagen. Då blev de så ledsna så de grät igen. Vet inte att man är dum i huvudet och sover för mycket. Vad i hela friden var det? Jag kan ju inte vara hungrig så mycket som jag sörplar i mig. Kan det möjligtvis vara så att... Ja! Naturligtvis. Jag är ju helt enkelt... bajsnödig. Herregud, så knasigt. Bajsnödig här. Och nu... Vad ska jag göra nu då? Inte kan jag bajsa rätt ut för folk har ju börjat strömma till där nere på marken. Björn spikar! Hur kunde jag vara så korkad? Ah! Oh! Ah! Det var nära ögat. Så här kan jag inte fortsätta. Jag måste helt enkelt landa någonstans och försöka få låna en toalett. Vilka tråkmånsar. Ligga och sova när det är som allra vackrast.
sjutton på att de kommer gråta i en vecka. Vad tusan håller den där på med? Nej. Hej! Hej. Vackert väder idag. Ja, det är inte så tokigt. Jo, du förstår, det är så här att jag var uppe och flög i luften. Ja, jag såg det. Ja, just det. Jo, som jag sa så var jag uppe i luften när det plötsligt började kurra i magen. Sånt händer. Ja, jo. Som jag sa så var jag uppe i luften när det plötsligt började kurra i magen. Och då förstod jag att... Då förstod du att... Jo, att jag var... Är det möjligen så att du är bajsnödig? Ja, just precis. Kan jag få låna din toalett, snälla? Stig på. Nej, men jag kan inte komma in där. Mina vingar är alldeles för stora. Då ser jag faktiskt ingen annan råd än att du får gå bakom en buske. Prova det där snöbärssnåret där borta. Då ska jag gå upp och hämta papper till dig. Pappa! Det har kommit ett litet flygplan. Och han var så bajsnödig. Ja, det här verkar ju enkelt. Här är det papper. Jag har alltid drömt om att få flyga. Det måste vara underbart att sväva upp och ner som en fågel. Ja, det är det. Det är härligt. Men du kan väl följa med på en liten tur så får du ju se hur det är. Får jag? Men kanske jag skulle fråga ändå. Hör du pappa? Jo, det är så att det där flygplanet, Vilket flygplan? det där bajsnödiga flygplanet menar jag ju. Jaha. Det är så att det ska ut och flyga en sväng alltså. Jaha. Ja, så här är det. Snälla pappa, kan inte jag få följa med en liten sväng? Bara en liten. Och han tyckte att vi skulle åka bort någonstans där det växte peppar. Jag heter Piper. Vad heter du? Det är Lisa. Okej, Lisa. Håll i dig då. Nu sticker vi. Vad i hela friden var det? Hur flyger det egentligen? Baklänges. Åh fy vad läskigt. Det här är väl ingenting. Nej, men titta, den är i värdshuset. Det ser ut som en liten modell. Det är en liten modell. Ja! Håll i dig nu då. Titta, där borta ligger skolan. Jaså? Åh, vad synd att det är sommarlov. Vadå då? Annars skulle det vara fullt med barn som skulle se mig vinka. Men det vore nog ingen som skulle tro sina ögon ändå. Hjälp, kör! Det är buskarna! Det är flaggstången! Pust! Jag har aldrig varit så här högt förut. Det här är väl ingenting. Titta! Där borta är kapellet. Där är det. Vi åker ditåt. Det ser roligt ut. Nice! Det Wow! här skulle man kunna ha som hangar. Nej, spräng det av! Vad det flyger konstigt.
Det gör jag väl inte alls? Titta där då. Va? Där är ju vårat hus igen. Ja då. Och vad det ser litet och gulligt ut. Och titta där. Jag har ju ateljén. Jobbar ju mamma och pappa. Nu håller du i rätten. Nu ska det få åktur. Wow, vilken fart! Det här är härligt. Genom luften och ner i dalen. Joho, vad det går! Var kom det där ovädret ifrån? Åh fy Farao! Det ser ingen vidare ut. Eller vad tycker du? Men inte du van vid sånt här då? Nej, jag har aldrig varit ute i sånt här väder förut. Jag har bara varit ute i vackert väder. De sa att jag var alldeles för lite. Det är kanske bäst vi vänder tillbaka hem. Åt vilket håll är det då? Nej, sväng inte Men det kan sådär! väl inte jag hjälpa? Se upp! Nej, ta din dödskalle! Nej! Handskalle! Klantskalle kan du vara själv! Hur kan man vara så dum att man lägger sig på rygg när man har något som kan ramla av? Hur kan man vara så urbota dum att man inte håller i sig bättre i det här ovädret? Håll i dig nu, din klåpare, så ska jag försöka vända. Inte så! Jag kommer! Jag kommer aldrig att förlåta mig själv. Om jag någonsin kommer ner på jorden igen ska jag skaffa mig en skiftnyckel och skrota det med detsamma. Nu har jag fått vatten i. Nu har jag blivit... Varför skulle du in med att Men, vad är det här för något? Men åt vilket håll ska jag? Se upp! Men... Nej! Nej! Vad alls inte var nu det där? Det var en meteor, begriper du väl? En meteor!
Men sådana finns ju bara ute i rymden. Vad är vi egentligen? Hjälp! Jag vill inte mamma och pappa! Varför skulle du lura mig att följa med? Jag sa att det var svårt att hitta. Som du inte hade varit så tråkigt. Så här aldrig. Så hade du aldrig varit så. Din lilla fjolla, du begriper väl att man inte kan flyga iväg hur som helst. Vad är det för ett knasigt flygplan som inte vet vilket vem man kan flyga i? Hjälp! Var är nyckeln? Vad i hela friden? Den är ju inte här! Har han lyckats? Nej, det får inte vara sant! Nej, det får inte vara sant! Han har ju hotat oss! Det är sant! Olyckan är över! Var är din åsna? Jag ska ge dig för åsnan, din lilla osnygga fjolval. Bara för att man är en flygande plåttunna är det inte säkert att man klarar sig. Speciellt inte om man har en kaffeburksförstånd. Hade du haft det allra minsta vett i ditt lilla huvud så hade du aldrig utnyttjat mitt erbjudande till att flyga så långt. När man håller på med flyg då måste man tänka först att flyga sen, din lilla hönshjärna. Sa du hönshjärna, din gamla cigarrtub? Om jag hade haft en konservväftare skulle jag gjort skrontfärs av dig. Sa du cigarrtub, din lilla golvmopp? Passar det så jag inte tar hem dig och använder det till att göra ren hangaren med? Sa du golvmopp? Stopp, söta rara! Det var alldeles förskräckligt vad ni skäller på varandra. Varför är ni så arga då? Det har vi glömt. Men inte får man skälla och leva rövare på den här platsen. Här brukar vi spela harpa och tala milt till varandra. Vad är det här för ställe då? Det här, min lilla vän, det är porten till himmelriket. Åh! Och vem är du då? Är det du som är... Ja, just det. Det är jag som är Sankte Per. Väktare och nyckelbärare vid himmelens port. Pappa berättade för mig att när han var liten och gick i Santa-skolan så fick han fina bokmärken med Sankte Per och änglar och sånt. Men han sa aldrig att de verkligen fanns på riktigt. Ja, men då kan du ju berätta för honom när du kommer hem. För nu vet du ju. Hur gör änglarna när de flyger? Ja, det har jag inte riktigt tänkt på. De bara flyger. Ja, men jag menar, flaxar de med vingarna eller har de någon propeller eller något sånt?
Jaha, nej, de bara svävar. De är andar, förstår du. Min pappa sa att i det där bokmärket som föreställde himmelens port så fanns det en liten lucka som man kunde lyfta på och titta i. Som en adventskalender. Finns det en sån lucka i den riktiga porten också? Kom. Men jag når inte upp. Stå på mig du. Okej. Morfar! Jag har sett min morfar där innanför. Han går där livs levande. Precis som man skulle gå ner och fiska. Ja, det är riktigt. Det är det han gör här. Åh, så bra. Då måste han trivas. Ser du någon av mina släktingar då? Min pappa till exempel, han var en Spitfire och stupade under andra världskriget. Jag visste inte om att du hade några föräldrar. Vem var din mamma då? Ja, hon var en DC-3 som också tjänstgjorde under kriget. Det var där de träffades, men de såg inte så mycket av varandra. Lever inte din mamma heller? Nej, på 60-talet skrotade de henne. De dumskallar. Stackars dig. Om du hade berättat det här skulle jag varit mycket snällare mot dig. Tror du det är möjligt att Pipers mamma och pappa finns där innanför också? Alla goda krafter kommer in här när deras tid på jorden är slut. Så det är inte alls omöjligt. Sankte Per, gör mig lycklig. Det är någonting som jag vill få gjort. Sankte Per, ta fram nyckeln och lås upp himlens port. Måste ju söka om som tillpackare. Och jag har ju faktiskt sett min morfar där innanför. Så Sankte Per, ta fram nyckeln och lås upp himlens port. Åh, kära värld, det är för mycket. Det är för mycket och det är för stort. Jag, Sankte Per, har inte längre nyckeln. Har inte längre nyckeln till himmelens port. Och det måste vara Lucifer när jag ligger i min bädd. Brukar man kunna se den uslingen smyga hit förklädd. Så Sankte Per har inte nyckeln. Har inte längre nyckeln till himmelens port. Sankte Per, du har ett rykte. Du har ett rykte, det sprider sig fort. Att du och här finns inte nyckeln till himlens port. I dessa svåra tider kommer fler och fler. Vad ska vi göra? Vi kan ju inte hänvisa alla en trappa ner. Så Sankte Per, ska nyckeln till himlens port. Det var ord och inga visor. Fast en visa var det ju lika fullt ändå. Men vad är det med nyckeln? Har du den inte? Nej, det är sant. Jag har den inte. Åh, det är allvarligt det här. Mycket allvarligt. Men har du slarvat bort den då? Jag har inte slarvat bort den. Den har blivit stulen. Det är förskräckligt det här. Vad ska jag göra? Den har blivit stulen. Och nu ligger du lite illa till. Jo, för alldeles. Men det är min sak. Det är mycket allvarligt. Men du kanske kan få jobb som portvakt någon annanstans. Min kompis Anna till exempel. Hon bor i ett hus där de har en jättedum portvakt. Man får inte ens ställa cyklarna inne på gården. Och så har han en dum hund som bits. Där skulle du kunna jobba istället. Har du någon hund? Nej. Ni förstår inte. Det är Lucifer som har tagit nyckeln.
gamla dumma get. Det var ingen konst så djupt som du sov. Nu har jag äntligen fått det sista hindret i min hand. Nu ska inte längre råda frid på jorden. Nu ska det inte heller råda frid i himlen. Nu ska råda kaos! Lucifer, ditt avskum. Du kommer att dra olycka över jorden. Över hela universum. Ja! Och inget ska hindra mig. Det är min tid nu. Tror du inte jag har väntat på detta? I tusentals år har jag väntat. Och nu har ögonblicket kommit. Nu kan inga goda makter komma ut och in och konspirera och krossa mina planer. Från och med nu ska mörkret härska. Och till slut ska bara döden vara det enda som finns kvar i evighet. Aj som Hörren, folkilskna dyngtugg! Ska du komma hit och skälla på den snälla Sankte Berg när du dessutom har tagit hans nyckel? Han kanske blir av med sitt jobb, ditt tjuvaktiga statsskrälle! Passa dig du din lilla snorvalp så inte jag förvandlar dig till en påse grillkål. Grillkolla mig hit och grillkolla mig dit! Vad är det där för en liten snorunge? Och det är en högst förtjusande liten person. Med ett väldigt humör. Ge tillbaka nyckeln, din gamla svalosande skorstenspipa! Den här nyckeln kommer ingen mer än jag att kunna ta i. Eller vill du prova, din lilla kaxiga huggorm? Och du, din vidriga stinkpinne! Jag ska tala om för dig att nästa gång vi ses kommer jag slita nyckeln ur handen på dig och återbörda den till dens rätta ägare. Och som ett litet minne kommer jag klösa ögonen ur dig. Och jag kommer att sprätta upp dig från topp till tå. Och av dina vidriga kvarlever ska jag göra slarvsylta. Men tänk på vad du säger. Tänk om han blir arg. Arg! Det där avskummet går på ilska. Men han kan nog överlistas. Han har nog sina svaga sidor han också. Vi ska nog lyckas. Vi? Vilka vi? Du och jag naturligtvis. Kunde vi klara oss igenom det hemska ovädret ska vi kunna skaffa tillbaka en nyckel. Du vill väl som jag komma till himlen, va? Jo, det är klart, men kan inte Sankte Per... Äsch! De där mespropparna. De skulle ju bara harpa. Och det kan man ju inte göra samtidigt som man skjuter skarpt. Men var har du lärt dig att prata på det här viset? Det är en tv-serie som går på lördagarna i TV2. Men verkligheten är väl inte som en tv-serie heller? Kallar du det här verklighet? Nej, kanske inte det. Kom tillbaka din fegis, ska jag rosta kastanjer på dig! Vilken usling, va? Det var som katten. Du var helt enkelt fantastisk. Aldrig förr har någon tänkt på att säga ifrån mot den där avskyvärda gestalten. Ja, minsann, det är ju precis just det vi behöver nu. Vadå? Två såklart. Vi är ju fullständigt oslagbara. Är vi? Nej, hör nu här. Hör vad jag tycker. Jag tycker vi satsar allt på ett enda kort. Ni far iväg och hämtar nyckeln. Och hämtar nyckeln till himlens port. Precis vad jag tycker. Kom, Piper, så ger vi oss iväg efter den där tjuvstryken och skaffar tillbaks nyckeln. Nej. Kom nu, Piper. Så ger vi oss iväg ut på äventyr. Lisa med sitt mod och Piper med sin fart. Tillsammans är det nästan alldeles oslagbart. Så far iväg och hämta nyckeln. Och hämta nyckeln till himlens port. Men om vi inte lyckas då? Såklart vi lyckas, jag är ju med. Okej då. Jag tror det. Det blir nog riktigt kul. Hämta nyckeln till himlens port. Vi vet ju
inte var vi ska börja. Nej, det har du ju rätt i. Det har du ju alldeles rätt i. Såna knasbollar vi är. Rusar iväg så där. Vi har ju inte en aning om var vi ska börja leta. Konstigt att inte Sankte Per sa någonting. Om han nu visste mer än vi. Det kanske inte finns någon som vet överhuvudtaget. Det kanske inte ens finns. Hur menar du då? Jo, jag menar att det kanske inte finns någon plats. Eller någon som man kan ta på. Som du eller jag. Jag menar att han kanske bara existerar i våra tankar. Kan han komma och försvinna? Bara genom en smäll och lite rök. Så kanske det är allt som det är. Vi kanske skulle kunna leta igenom hela rymden. Och det skulle ta 1000 år. Och vi skulle ändå inte hitta det vi söker. Eftersom det kanske helt enkelt inte finns. Nej, det kanske du har rätt i. Vi kanske skulle fara tillbaka till Sankte Per och säga som det är. Att det bara var vilda fantasier alltihop. Ja, kanske det. Men vi kan inte komma tillbaka utan att försöka. Ta med 17. Nej, men vänta. Vadå? Du kastar ju en sten i huvudet på den där fulingen. Ja. Och det gjorde ont, eller hur? Ja. Ja, kan någon få en sten i huvudet och bli rosenrasande för att det gjorde ont? Då måste han ju existera, eller hur? Ja, det har du rätt i. Vad klyftig du är. Det är klart du har rätt. Hur har du kunnat bli så klyftig? Ja, man har ju lite grann innanför plåten. Jag gillar dig, Piper. Vad bra vi tänker ihop. Jag gillar dig också. Du är så rolig och modig. Jag skulle önska att vi alltid kunde vara tillsammans. Det kanske vi kan också. Du sa ju att det skulle ta 1000 år. Visst ja. Vi skulle ju leta efter nyckeln. Men var ska vi börja? Vad i hela friden är det där för en knäppstavare? Här måste undersökas. Hoppa upp. Det verkar som om det kom från molnet där borta. Oj, oj, oj. Det är ju månen. Det borde jag ha förstått. Det är ju fullmåne ikväll. Ja, men se två snaskiga luffare. Vill ni ha ett glas champagne? Ja, det är klart. Sådana som ni säger väl inte nej till det. Gula änkan 1934. En hyfsad årgång. Ensam. Fy sluttsam var jag ensam. Varför är du så ensam då? Jag är ensam. Jag tror med 17 att i hela universum finns ingen som är så himla ensam som jag. Hör det? Himla ensam. Det var ju roligt. Skratta då. Det var ju roligt. Vill ni höra min sång? Vem kan älska en måne när han är stor, rund och full? Vem kan älska en fåne bara för hans egen skull? En ondskefull sekt som nyss blivit väckt. De sover tills det blivit kväll. Deras otäcka häll hörs i hela min röd. Nej, de förstår inte att jag är snäll. Vem kan älska en måne när han är stor, rund och full? Vem kan älska en fåne
bara för hans egen skull. En kvinna, en man som går hand i hand, förälskade från vett och sans. Och fast jag är grann ser de bara varann. Det är sant, jag har inte en chans. Vem kan älska en måne när han är stor, rund och full? Vem kan älska en fåne bara för hans egen skull? Vill ni höra mitt solo? Finns det ingen som spelar så himla bra som jag? Hör det? Himla bra. Det var ju roligt ju. Hör ni vagabonder? Ta ett glas medan det bjuds. Hörru du din gamla fullgubbe! Hur ofta håller du på med de här dumheterna? Fruktansvärt ohyfsat. Så här uppför man sig bara inte. Det är ingen klass på folk nu i tiden. Jag frågade dig en fråga. Ja, det är väl en gång i månaden ungefär. Det är inte roligt att vara så förtvivlad ledsen hela tiden. Men vad ska man göra? Det är bara jag själv som bryr sig om mig. Han verkar ju helt bäng i roten. Är det inte lika bra vi sticker? Eller tror du han vet vad vi kan få tag i Lucifer? Ja, jag misstänker det. Jag skulle tro att det finns ett mycket intressant samband. All den här sorgsna lyxen får man inte gratis. Hör du, Måne? Vi söker efter en viss figur som vi tror att du känner. Ja! Jag som är så himla ensam. Den vi söker är ingen mindre än Lucifer. Vad vill ni honom? Han har tagit en sak som vi måste få tillbaka. Men Lucifer är inte att leka med. Vi vet det. Nå, berätta nu. Vad får du ge i utbyte mot allt det här? Vi vill höra. Samman. De behöver inte en hemska hymner. Nu är det så lång och sen lurar han mig. Och sen lurar... Här kommer en dusch till. Men det värsta av allt är att han säger att han inte kommer att ha användning för mig så mycket länge till. Vad menar du då? Jag har inte en aning. Men en sak är säker, och det är att om inte ens Lucifer bryr sig om mig så kommer jag bli ännu ledsnare och ensammare. Se så. Berätta nu vad vi kan få tag i honom. Nej, det får ni inte. Lucifer skulle slita i stycken. Han är livsfarlig. Han är alldeles galen. Och får han veta att det är jag som har talat om för er var han finns så det går natt med mig också. Lyssna här nu, Måne. Lucifer har tagit Sankte Pers nyckel till himmelens port. Herregud. Ja, och han är inte glad, det kan jag försäkra. Vi,
Piper och jag har lovat att skälla tillbaks den. Eller hur, Piper? Är det så illa? Ja, så du förstår att det är allvar, eller hur? Jo, ja, visst. Det är ju bara det är som att sända en rakt in i döden. Var kan vi hitta Lucifer? Ja, Lucifer. Jag finns på morgonstjärnan. Där borta. Det är den mest avskyvärda plats man kan tänka sig, har jag hört sägas. Och en sak är säker. Ingen som sluppit in där har någonsin kommit tillbaka. Haha! Men där har du fel. Vi kommer tillbaka. Eller hur, Piper? Ja, kanske. Drick nu upp resten av champagnen för den här gången. Det ser inget särskilt trevligt ut. Eller vad tycker du? Flyg lite närmare så vi kan kolla. Det verkar som de vet att vi kommer. De vill tydligen att vi ska komma in. Men ska vi det då? Ja, om vi inte gör det tror de att vi har något skumt i kikaren. Och då kommer de nog efter oss. Nej, det är nog bäst att vi far dit in. Jag hoppas du vet vad du gör. Ja, det hoppas jag också. Och fy vad här ser ut. Det ser inget vidare ut det här. Nej, de där killarna verkar inte vara att leka med. Ska vi sticka? Hur då? Välkomna. Var det svårt att hitta hit? Du är inte Lucifer. Nej, jag är bara en vanlig småjäkel. Lucifer regerar från Asils torn ni ser i fjärran. Herregud. Får vi bjuda på en liten välkomstdrink? Nej, jag vet inte. Här finns både saft och bensin. Men det ser gott ut. Jag har inte så mycket bensin kvar. Det blir nog svårt att klara sig hem, vet du. Okej då, han kanske inte är så farlig som han ser ut. Ja, visst. Stig fram och ta ett glas. Akta bara så inte bensinen fattar eld. Skål och välkomna till den andra evigheten. Det är inte ofta man ser så unga aspiranter till vår stadigt växande armé. Varsågoda och se er omkring. Se här vad man kan få gå igenom som inträdesprov. Vad i all sin dar är det här för ett ställe? Kan vi inte sticka härifrån nu? Jo, tack snälla småjäkel. Men nu måste vi nog till... Det går inte. Va? Vad är det som inte går? För er. Att åka hem menar jag. Men varför i all sin dar skulle inte det kunna gå? Vi vet varför ni är här. Vi vet att ni är spioner som är här för att ta tillbaka nyckeln som vi äntligen har lyckats ta från våra motståndare. Så nu kan man nog säga att ni ligger lite illa till. Vi måste bara tänka ut någon lämplig sysselsättning åt er de närmaste 100 åren. Kom så är vi oss iväg inåt.
Är du inte klok? Där någonstans finns ju Lucifer själv. Ja, men det måste finnas en annan utgång. Här kommer vi ju ingen vart. Grip dem! Det gjorde du bra. Vad är det för konstiga pelare överallt? Det verkar som det vore en gammal ruin. Är det inte svårt att flyga här? Vad jag känner mig vimsig i huvudet. Det måste ha varit något konstigt i bensinen. Ja, svårt att hålla ögonen öppna. Se upp! Du flyger rakt mot en pelare. Va? Var är den? Det är alldeles snurra för mig, Lisa. Vakna! Annars kommer det här att sluta illa. Det gjorde ont i magen. Vilken tur att man är av plåten då. Lisa, jag måste nog stanna och vila någonstans. Det går alldeles runt i huvudet. Kan du ta dig dit bort, Piper? Vart då? I det där konstiga tornet. Ja, men det är ju Lucifers torn. Jag vet, fast det går inte att landa på marken. Det är bara en enda gegga. Hjälp! Vi måste släcka elden! Jag kan inte släcka den! Jag måste ha någonting att kväva elden med. En flagga. Den skulle kunna duga. Vänta här, Piper, jag kommer snart. Jag kommer ihåg en gång för länge sedan. Här är vackert. Är jag hemma nu? Nu jädrar! Vi måste förstöra den här. Jag har hört att det är spioner på väg hit för att hämta tillbaka den. Och vi kan inte ta några risker. Du får ta den med dig ut till smältugnarna. Ja, de kan ju försöka ta den i nästa vecka. Försöka? Du kan hälsa dem att jag personligen kommer att vrida hornen av dem om de inte gör det tills ikväll. Lucifer! Jag skulle helst slippa klättra ner. Vad bra! Då låter jag flaggan hänga. Nej förresten, bort med otyget! Nu du Lucifer. Jag blir inte lugn förrän jag får den här förbannade nyckeln smält till en treudd. Jag känner på mig att det är något fans typ på gång. Ja, men du vet ju att det är förfärligt svårt att smälta den här nyckeln. Jag har inte en aning om vad den är gjord av. Ja, det vore väl för ynkligt om vi inte skulle kunna förvandla den till en metall. Och vilka skulle då kunna göra det? Nyckeln, där är den ju. Jag säger dig nu, ta den här eländiga nyckeln med dig på mombangen. Den måste förgöras omedelbart. Vad var det? Hörde inte du något också? Det kanske var den där gamla korpen igen. Du får se till att någon skjuter korpen. Här är något jävelskap på gång. Ja, ursäkta mig, det ringer. Jag hatar dig. Jag hatar dig. Kom, det är bäst du tar det själv. Nu eller aldrig. Är de redan här?
har ni släppt iväg dem? Vad är det för en idiot som har gjort? Häng honom omedelbart! Nej, förresten. Vänta med det. Sätt in alla i jakt. Vi måste stoppa dem omedelbart. De får inte komma fram till tornet. Fattar du? De får absolut inte komma fram till tornet. Grip henne! Var är den då? Den faller någonstans där nere! Efter den politiken! Och se till att du får tag i dem! Vi måste få tag på den innan den försvinner för evigt! Kan du se den någonstans? Jag vet inte. Förbannade knåpare! Han sprattlar i sådant så snart börjar han flyga av sig själv. På det här viset hinner han ju aldrig upp dem. Ring ner och säg åt dem att gå ut och leta reda på nyckeln. Den är väl nere på marken nu. Åh, Piper, du är fantastisk! Ja, flyga, det kan jag. Det är mer än man kan säga om den som kommer efter oss. Det kunde varit vi. Nej du, inte så länge det är jag som flyger. Åh, Piper, mår du bättre nu? Ja, Men nu har vi nyckeln. Nu återstår bara ett litet problem. Hur ska vi komma ut? Jag gissar... Hjälp! Fort! Iväg mot utgången! Där vi kommer ifrån! Alla odugliga dumskallar! Inpiskade! Soppratter! Jag tar den! Vänd, Piper! Där har ni! Där fick de vad de tål! Nej! Vad är det här för skitöga som växer upp för oss? Det ser ut som en mörkebrulé-pudding! Jag måste upp högre annars så slår jag i där kickamojan! Järnspikar, nu blir det stopp i alla fall. Håll i dig hårt nu. Men vad är det du tänker göra? Kunde farsan så kan väl jag. Men du kommer slå dig sönder. Vi har ingen annan chans. Håll i dig nu. Hårt.
Det var enda sättet. Någon måste offra sig. Ja, men din tokskalle! Hur ska vi nu komma hem till Sankte Per med nyckeln? Du får göra det. Är du inte klok? Inte tänker jag lämna dig här heller. Men du måste. Du måste. För min skull. Du måste. Skynda dig. Och snälla. Vi ses nog igen. Spring. Din dödskalle. Det här var du inte värd. Du är den mest fantastiska flicka jag någonsin träffat på. Jag förlorade Piper. Han blev kvar hos de där monstren. Vissa omständigheter kräver stora offer. Piper gjorde det enda han kunde göra just då. Han offrade sig själv för att alla vi andra skulle få det bra igen. Han är en stor hjälte. Sätter de där vidunderna klorna i honom kommer han aldrig någonsin att bli lycklig mera. Kom, så ska jag visa dig något. Nu ska vi prova nyckeln, så ska jag visa dig något. Spärra upp ögonen nu, för nu kommer du allt att bli förvånad. Kom! Kom! Piper! Hej Lisa. Min gamla kompis Piper. Men hur? Piper är en ängel nu, förstår du. Min bästa Piper. Jag är så glad att du lever. Ja, lever är kanske inte rätta ordet. Piper ska stanna här hos oss nu. Han är en stor hjälte och en ängel.
och han tillhör oss nu. Men... Det är sant. Men jag får det bra här. Och här har jag ju också träffat mamma och pappa. Men du och jag är ju kompisar. Du måste komma med mig. Men Lisa, jag vill faktiskt stanna här. Jag hör hemma här nu. Du såg mig explodera och nu är jag en ängel. Jag existerar bara här, förstår. Då vill jag också vara här. Tids nog. Tids nog. Men jag vill vara här nu! Din tid på jorden är inte slut ännu. Du har massor att uträtta och du behövs där, min lilla hjältinna. Oh ja, du behövs där. Men när du sedan uträttat ditt där nere och är gammal och mätt av att leva, då får du komma hit och träffa din gamle vän. Och jag lovar att stå här vid porten och vänta på dig. Men för en gångs skull så ska vi göra ett undantag och låta Piper flyga dig hem. För på något sätt måste du tillbaka nu. Och det här vill ni väl båda? Jag kan flyga precis som änglarna nu. Utan motorn. Kan du? Hoppa upp, Lisa. Tack. För vad då? Ja, så nyckeln. Det var så lite så. Men ta nu ordentligt hand om den i fortsättningen. Eller ännu bättre, skaffa en portkod. Förresten, jag tycker ni skulle vara lite snällare mot månen. Han är så ensam. Ja, vi har nog glömt bort honom lite. Han är så tjatig. Jo, det vet jag nog. Men ändå. Bjud hit honom någon gång, vet jag. Men inte på champagne, för då blir han så larvig. Ja, vi ska ta lite bättre hand om honom. Det lovar jag. Nej, kom nu Piper, så sticker vi! Tjo! Fantastisk flicka det där. Portkod. Om jag bryter min förtrollning och jag vaknar i min säng, och om solen lyser in på vår gröna sommaräng, det är ljuvligt på vår tomt. Och om trasten säger kom, så försöker jag nog ändå somna om. Tänk om jag drömmer och allt det som hänt.
Bensin gör mig rund och fin. En komplicerad maskin som jag gillar. Bensin oktan 10 000 om dagen. Passar ett litet plan som jag gillar. Oktan. Jag tycker inte om vatten, inte om din. Och nej för katten, jag gillar bensin, bensin.